The father of the bridegroom, brudgummens far, Olle Westling. Eders majestäter, eders kejserliga höghet, eders kungliga högheter, kära brudpar. Det är underbart att se er båda idag. Victoria och Daniel, stråla av lycka på er stora dag. Ja, det är en stor dag för oss alla som har förmånen att få vara här tillsammans med er. Men för er är det en av livets absoluta höjdpunkter när ni nu blivit man och hustru. Ert äktenskap är inte bara en familjeangelägenhet utan någonting som berör hela svenska folket. Den värme och glädje som idag strålar emot er från när och fjärran är en underbar bekräftelse på uppskattning. Att ni träffats och fattat tycke för varandra betraktar många som en saga. Ja, kanske är det en saga. Men jag tror inte att det är en tillfällighet att det inträffar just i Sverige. Där konungen har tagit ett valspråk som lyder "För Sverige i tiden". Daniel, du vår käre son, har alltid varit en person som din mor, syster och jag varit mycket stolta över. Du har alltid gått din egen väg och det har du gjort med den äran. Vare sig gäller yrkesval, vänner eller fritidsaktiviteter. Visserligen blev du inget hockeyproffs, men vi är stolta över dig ändå. Istället har vi med beundran kunnat se hur du har byggt upp framgångsrika företag som förenar det du brinner för, människors hälsa och utveckling. Vi blev väldigt glada den dag Daniel berättade att han hade träffat en flicka som han ville ta med sig hem och presentera för oss i familjen. Att det var just den flickan hade vi inte räknat med. Men efter att ha träffat dig, kära Victoria, och upplevt den värme som du utstrålar och den öppenhet som du visat för alla i vår familj. Ja, inte bara vår familj. Jag minns en dag i Lingonskogen i Ockelbo där Victoria hälsade på alla människor som vi mötte. Och det gjorde hon med en underbar utstrålning av värme. Då förstod vi varför våran Daniel hade väntat. Han hade väntat och valt med stor omsorg. Han hade återgått en egen väg. Att livet inte är en dans på rosor, det har du, Daniel, fått lära den svåra vägen. Som 16-åring fick du klart för dig hur viktig hälsan är. Du skulle behöva genomgå en njurtransplantation. Och ändå behöll du din positiva livssyn och framtidstro. Din värme och livsglädje och energi är viktiga egenskaper som jag hoppas du behåller livet igenom. Kära Victoria och Daniel, det stora och viktiga arbete ni har framför er klarar ni bäst av genom att hjälpas åt. Tala med varandra, stötta varandra. Vara ett team, det är den väg som håller bäst i längden. Det har Eva och jag prövat på och vi delar gärna med oss av det vi kan. Som föräldrar till dig, Daniel, vet vi att du i Victoria kommer att få en kärleksfull, varm och godhjärtad hustru. Jag avstår från andra råd hur man håller kärleken vid liv. Ni har redan bevisat att ni vet hur man gör. Samspelet mellan er är exceptionellt. Ingen som möter er kan utgå
undgå att märka den starka kärlek och innerliga respekt ni hyser för varann. Era känslor smittar utan tvekan av sig på omgivningen. Inte enbart kronprinsessan, utan kungen, drottningen och hela kungafamiljen har tagit emot oss med stor vänlighet, något som jag vill tacka er varmt för. Det faller på min lott och är en stor ära att få tacka för den gästfrihet som vi alla här fått del av. Vårt värdpar har med personlig värme och generositet bjudit oss på en festkväll som inte är slut på länge än och som för alltid kommer att stanna i vårt minne. Men för det vi hittills fått i form av mat och dryck och det vi kommer att få, så säger jag på mina och alla gästers vägnar ett ödmjukt och innerligt tack. Låt mig få avsluta med att än en gång utbringa ett leve och höja en skål för dagens huvudpersoner, brudparet. Ett fyrfaldigt leve för brudparet. Det leve! Hurra! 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 En skål för brudparet. Skål.